Tjena, tjena. Välkommen tillbaka till en ny vlogg igen. Nu ska jag vlogga och gå till jobbet. Yes. Jag kommer inte äta en promenadvideo till klassen. Den här gången heller. Och jag tänkte först göra en informationsvideo om Christmas December del 2. Det blev det inte. Nej, jag ska bara berätta att jag har försovit mig. Ja, och nu går till jobbet. Den här vloggen kommer heta Jag försov mig. Streckvlogg. Tror jag. Ja, så är det ju. Gillar ni, vad tycker ni om försovning? Kommentera det i kommentarsfältet. Yes. Att försova sig. Det är inte så kul. Försova sig har jag gjort många gånger i mitt liv. Så är det. Och nu är det fredag. För mig är det fredag. Den här videon kommer upp, det vet jag inte. Den här kommer upp den 24 november. Och vad är det för dag då? Det vet jag inte. Nej. Palmerättsväg. Så är det ju. Så kan det vara. Ja, ni ser bara moln och lite gäller i bakgrunden. Gäller och gäller. Så är det. Ja, morgontrött. Förra året så gjorde jag min höstpromenad den här vägen när jag gick till jobbet. Yes. Men det var en sån tid när alla var på med urminer och ljud och sånt. Ja, men det har blivit ännu bättre. Yes. Det är bara att visa inte uppmärksamheten. Brukar bara titta åt ett annat håll. Det är det som är mitt tips till er. Yes. Mig till er. Yes. Ja. Ja, men då har inte jag så mycket att säga för denna videon. Så jag gillar, kommentera, prenumerera, springklara och dela. Så missar ni alla nästa video. Vi ses nästa. Ha det bra. Hej då.